direkt imponerat här. Hon hade ju möjligheten att vinna guldet på 50 meter fjärilsim igår, men missade den chansen. Missade målgången. Blev slagen med 300 delar av en sekund. Katrin Meissner på bana 3, Altammar på bana 4, hade 24-53 i försöken. Och nu får hon för första gången i VM-tävlingarna möta Sandra Völker, som vann VM-guld igår på ryggsim. Völker på bana 5, Kammerling bana 6. Vi koncentrerar intresset på de banorna. Uppifrån i bild alltså, bana 4, Altammar, bana 5, Völker, bana 6. En hel baddräkt, Kammerling. Ganska lugn upptyget Altammar som borrar ner i huvudet. Ingen andning på den första bassänglängden. Jo, en precis där. Hon tar ledningen. Hon har en meter nästan. Völker är tvåa. Kammerling kan vara trea. Det här går snabbt. Världsrekordtiden är alltså 24.09. Andning när det är 5 meter kvar. Lite avstannande in i mål. Men en mycket bra tid. 24.11. 200 delar över världsrekordet. Och så tar hon av sig synglasögonen och så verkar det vara bara ett vanligt träningspass. Hon är otroligt snabb nu. Stockholmstjejen. Therese Altammar. Och nu slår hon Völker på nytt. Kammerling är fyra. Völker är tvåa. Nej, Kammerling är sexa. Nej, fyra hittills. Och sexa sammanlagt. 25-44 hade Kammerling. Lite snabbare än i dag på morgonen. Völkers tid 24.91. Altammar är alltså fullständigt överlägsen även på sprintdistansen. Fullständigt 24.11. Näst bästa tid 24.91. Hon simmar nu i en egen division, så verkar det. Altammar bäst alltså. Kammerling 4 i det här heatet och sexa sammanlagt. Två svenskor i final på den här sprintdistansen, den finalen.